Hej och välkomna tillbaka till en ny fixa film. Och idag ska vi fixa någonting som vi killar kanske inte pratar så där jättemycket om. Vi ska nämligen fixa till våra ballar. Ja, ni hör ju hur det låter. Men om man verkligen så ska vara ärlig så har man ju kanske lite pungsvett och det kanske klibbar lite, det kanske luktar lite illa och det finns en lösning. Det finns en lösning på det här problemet. Och det har jag kommit på och jag känner att jag vill delge er vad man kan använda. Man har ju blivit lite inspirerad av frugans skönhetsvårdsfilmer och sånt där. Så jag tänkte att ja, men jag lyfter fram det här problemet, lyfter upp det, tar upp det här med pungen som klibbar fast på insidan av knäna och det luktar illa och så vidare. Har du inte provat så ska du prova den här. Det är alltså Dick Johnsons pungvax. Den är so good for your balls, som Dick Johnson själv säger. Nu ser han ju ut som någon 50-tals typ, slimmig typ ifrån USA. Men bakom det här märket som faktiskt kommer från Finland så finns det en himla massa skäggprodukter och allt möjligt. Som jag inte har provat, de är inte jättebilliga. Men om Dick Johnsons fabriken i Finland ser den här filmen så kan ni gärna skicka prover till mig. Den här burken som jag faktiskt såg först på Instagram, nej, Facebook, en sån här annons för som väckte min uppmärksamhet på. Den klickade jag hem, eller jag och jag. Frugan klickade hem den från Lyko för hon har ett sånt här konto där som, jag har ju bara konton på andra ställen där man köper biltvätt och hon har konton på sådana här ställen där man köper skönhetsprodukter och pungvax. Det här är nästan helt luktfri. Du tar en liten klick på fingret, kanske sånt här, tar ut det. Känns nästan som ett vanligt hårvax. Och sen så, ja, ni fattar, ljumskar bakom pungen och ja, det där känns besvärligt. Och de här dagarna har det varit riktigt varmt och riktigt jobbigt. Nej, det har inte varit riktigt jobbigt. Men det har varit väldigt skönt om ballarna, om man säger så. Ja. Väl värt att pröva. Jag tittar lite och ser om det är något mer jag skulle vilja säga. Men det står också att minskar klåda, förstärker huden. Det är ju, vad ska man säga, det är ju nästan som något fett liknande som du säkert kan ha och smörja in lite var som helst på kroppen. Jag har ju väldigt torra armbågar. Det funkar säkert jättebra där. Jag vill bli av med det från fingrarna. Och jag tänkte faktiskt inte smörja in pungkulorna framför er idag. Nej, inte imorgon heller. Den är gjord av smörträdets vitaminrika olja, vad det nu innebär. Men jag tänkte inte orda så himla mycket mer om det. Jag lägger en länk till den på Lyko och eller här nedan som går till Lyko där vi klickar hem den här. Så får du göra som du vill om du vill testa. Har du testat den här eller någon annan utav Dick Johnsons produkter? Det var väldigt mycket skägg och hårvård och sådana vaxer också. Så kommentera gärna och tala om några bra tips till mig. Jag vill gärna ha något medel som håller skägget
lite intrimmat, eller hur man ska säga. Jag ordar inte så mycket mer om det här. Vi säger tack och hej då och avslutar filmen här. Men än en gång, den här är väl värd att testa. Ha det gott där ute. Nästa gång så syns vi i en annan typ av film. Hej med er.